Alltså det är häftigt att tänka att det faktiskt kan vara ett av kvällens bidrag som tar sig hela vägen och får representera Sverige i Eurovision Song Contest. Som du fick göra, Sanna. Ja, absolut. Och det måste ju öppna en massa dörrar. Jag tänker, vinnaren av Melodifestivalen har väl en otroligt häftig tid framför sig. Det kan jag verkligen skriva under på, kan jag säga. Alltså 2014 för mig var ett helt magiskt år. Jag fick göra så otroligt mycket. Men vad har du gjort egentligen? Vad jag har gjort egentligen? Ja. Det ska jag ta och berätta för dig, Robin. Okay. Alltså det har hänt så mycket och jag kan knappt fatta att alltihop det här har hänt. Jag sjöng Andu i TV, var folkets favorit. Till Köpenhamn, jag åkte samma vår. Och där slutade jag trea, vilken otrolig merit. Vilket år jag haft, jag gisses vilket år. Vilket år som gått, jag fattar knappt att alltihop har hänt. Min första musikal fick premiär. Sommarprat i P1 och jag fick ett tjusigt pris. Årets bästa spåning ser du här. Vilket år jag haft, jag gisses vilket år. Och Robin, hur har ditt år varit då? Jag vill inte skryta, men jag frostade av frysen, så nu är den ren och fin. Fick ett utslag på mitt högra lår. Jag har samlat alla lånen hos en och samma bank. Vilket år jag haft, jag gisses vilket år. Vilket år som gått, jag fattar knappt att alltihop har hänt. Kockat om mitt bad, nu känns det som ett hem. Tänkte börja springa men har haft problem med knät. Spelat Candy Crush till level 85. Vilket år jag haft, jag gisses vilket år. Ja, det låter helt fantastiskt, Robin. Är du med på tonartöjningen? Skojar du eller? Jag släppte en platta, den hamnar mitt i prick. Först på albumlistan, du förstår. Låda har blivit bättre sen jag nya salva fick. Vilket år vi haft, jag gissas vilket år. Har sett en del på TV, jag kan allt om Walking Dead. Fick barn med fotbolls-VM, var ju kul. Har skrivit autografer och alla vill ta bild. Åkte på turné strax innan jul. Vilket år vi haft, jag gissas vilket år. Nu vänder vi på bladet och satsar allt vi har. Vi ska göra ett program som inget klår. Vi ska hitta någon annan som får ett år som jag. Vilket år det blir, jag gisses vilket år. Vi ska göra fem program, sex om man räknar med det här. Tillsammans ska vi hitta melodi som har allt som ni önskar och ännu lite mer. Hitta bidraget som åker ner till bil. Vilken låt det blir, vi undrar vilken låt. Vilken låt det blir. Med mina 28 bidrag. Jesus.